Du börjar fälla det till nu. Men det är hans. Bra, Pedro. Nu står du i vattnet också. Men jag tar köttbulle. Jag gör det. Jag tar köttbulle. Oj då. Vill du ha en till? Jag ska hålla i det. Så ska jag hålla och titta. Han sticker inte på köttbullarna. Han får ju första taget.